på, gör vi en generator direkt. Den här jävla skräpbanan, fy fan. Ingen aning. Bra. Men banan är uppdaterad i 2. Det var inte jag. Jag sitter vid skolbussyra. Har du sett honom? Ja, det är en vratte. Det är en vratte. Osynlig sa det. Osynlig jag besyr. Han är ute efter mig. Jävla krök. Pumpa på som aldrig förr. Han är arg på mig, tror jag. Jag tror han är jävligt arg. Jag tror han är riktigt jävla arg på mig, tror jag. Är det en sån här som drar i... Den här jävla Bell. Ja, det är den. Bellan. Bellöran. Vilken osynlig. Jävla kröken. Vad är det här ni sitter? Nej, det är inte du. Efter Mr. Grön, så är det så. Hitta ingen jävla grej att reparera. Jag har reparerat en jävla här. Han är igång. Jag också. Här hitta, här är det. Du går rakt fram, hörru. Jag sitter på en rakt fram framför mig. Hon åkte här. Det är bredvid honom nästan sitter jag. Ja, det är en krok precis där jag sitter på. Osynlighet. Jag har inte sett. Ett slag för honom, men nu... Utan man kommer ta sig ut, men missar grön. Nej. Här är vi med nu. Men han är inte under. Hur hjälper man en? Ja, nu måste han ficklampa. Jaha, han kommer dö på krok. Bara gå fram och trycker på M1. Han dog direkt. Ja, gjorde det bästa jag kunde för honom, men det... Camper annars. Han är osynlig. Här kommer du. Ja. Jag såg dig, du gled förbi. Vart då? Du var där va? Här kommer du. Nej, det är inte du. Någon annan. Ja. Nej, det är inte du. Här är jag.
Det är bara den här vi behöver. Ja. Bara så, man kan ha one shot på det, man vet inte. Han är här. Han är oss på tro. Flyg på det. Löp till utgång. Vad tycker de om? Jag kommer ihåg vad utgång är det också. Jag håller på att låsa upp den. På andra sidan mappen. Jag var precis här, vart vi var. Aha, okay, till ja, vänster. Ja, okej, okay, då vet jag det. Vad hittar man? Fan, jag tryckte fel knapp. Råtta. Jag skulle inte hoppa där, jag skulle använda min jävla grej. Du är lös igen. OP för. Kommer du då? Kom. Är det sådär man gör? Så här.